Jaså? Jaha, hej hej. Hej. Vad heter du? Okej. All right. Det är ingen snack, Pelle, okay, vi har fått in alltså. Men du, gör vad du ska göra. Välkommen till Talang. Американская фирма Transceptor Technology приступила к производству компьютеров «Персональный спутник». Okej, välkomna hit. Vi vet ju vad ni heter som figurer, men vad heter ni på riktigt? World Leaders heter ni. Okej. Jag antar att performance var statementet helt enkelt. Ja. Mm. Mm. I really wish it was this way in the world, but it's not, is it? I mean, nej. But, nej. Bra, but it's not. I wish it was. Ja, men det var bra. Nu händer det. Ja, någonting händer. Okej, vi ska rösta och någonstans så vill man ju ändå göra narr av de här tre. Så att jag säger ja. Jag tycker om det här verkligen. Och här tänker jag säga att rungande ja. Nej, förlåt mig. Det var satir, okej? Okay? Ja, det är satir om något. Jag säger ja. Har ni mer att ge? Ge mig eller... Du skulle repa din dans lite mer, därför är det så. Nej, det kanske inte var det bästa dansen och numret jag sett, men humor har ni. Det här var ju på perrecken jättekul. Jag säger... Well, since Trump is on stage, I'm voting nay. Hello, I'm sorry. Trump is not... And that's not okay. Ni har gått vidare. Tack ska ni ha för idag. Bravo! Yeah!